Halloj allihopa, alltså det är Swinub Community dag. Om man har spelat Pokémon Go länge så har ju redan Swinub Community dagen varit. Så därför är det här Swinub klassisk community dag. Och exakt så på Togetic Community dagen så har jag lite tid på mig att spela. Så det ska bli nice, så gå in och lämna liken för att ge mig lite shiny till. Prenumerera på klockan den har den där. Följ på Instagram till Jonas Pokémon Go. Hoppas ni har fått shiny, nu är det dags för mig att få shiny. In. Vi har ingen tid att spilla. Checkar man första Swinub, icke shiny. Och jag har typ så här, alltså typ 25 stycken Swinub redan shiny. Så det är ju ganska chill med det. Men såklart vi vill ha lite shiny, så vi vill ha lite evolva till Mammoth Swine. Det är den bästa isattackeraren i hela spelet. Men nu kommer det upp någonting, så vi går in här. Okej, vi har gått 0 km. Min Adventure Sync fungerar inte, annars skulle jag ha registrerats. Men vi snurrar det här nu. Kör. Hej. Det går med. Ja, tunnelbanan har inte kommit än, men vår första Swinub har kommit och blivit i alla fall vår första fångst, det är det jag menar. Ivet är inte så bra. Jag kan inte snacka. Men jag kan trycka och få. Inte shinies. Tror du har checkat den här? Ta en check ändå, man vet ju aldrig. Men vi går in nu och så söker vi på hur många shiny Swinub vi har. Shiny och Swinub, yes. Här har vi 17 stycken vi har. Ja, men det är nice. 417, vad fint. Vad har vi för högsta då? 416 var den för IV. Vi kan ju se, den här fångades den här 2019. Också 2019, så det var som sagt väldigt länge sedan den här Swinuben var ute. Så nu är det klassiskt då Swinub Community idag. När en Pokémon har varit ute på Community idag och den kommer igen, då blir det då klassiskt Community idag. Så då har ni det svaret om ni har undrat över det. Incense, det kan vara bra att sätta på, Johan. Ja, det kan det vara, det kan vara bra att få den här fångsten nu. Yes, bra, IV 100%, det kan alltid vara det. Nej. Okej, okay, incense. Yes, och jag älskar den här liksom, ja, ni som har noterat den här ändringen här, att man kan liksom se så här nu istället. Jag tycker det är mer nice. Kör vanlig, kunde ju kört daily incense, men jag körde inte daily nu tydligen. Vi tar och missar, ni får hänga med. Häng med här. Häng med på ett snabbkast, så vi bara går snabbt ut. Och ska vi se, yes, incense. Icke shiny. Har en liten Team Rocket ballong. Yes! Yes, bra, på tunnelbanan, underbart, vi kör Golden Rest. Det måste vara ni som redan har lämnat den här fina liken i början av snittet, alltså det uppskattas så mycket. Innan ni liksom ens har sett avsnittet så bara trycker ni på liken, det är helt underbart. Och alltså, jag är verkligen på väg mot 30 000 prenumeranter, för jag har 29 277 ungefär prenumeranter. Och det skulle vara, alltså jag har så stora planer för 30 000 prenumeranter specialavsnitt. Så vi får se när vi kan komma upp dit. Alltså be era kompisar om de gillar Pokémon Go. Be dem kolla på mig om de gillar Pokémon Korts öppningar. Be dem kolla på mig som sagt. Om de gillar det så prenumerera gärna. Och med detta. Nollstjärnig. New record, den är XL. Den är väldigt stor. Man ser ju inte att den är så himla stor. Vi kan ta en liten, medan vi väntar på incense. Vi ser det på recent, lite intressant här. På bilderna ser man ju ingenting, men den här Swinuben, den är vanlig. Och den här är XL, extra large, alltså tallest. Alltså det är den längsta jag har, jag vet inte. Ser ni någon, jag vet inte om man ser någon skillnad. Men, inget här nu, nu får vi vänta på tunnelbanan. Är vi i Vällingby och nu har vi Swinubs överallt. Jag har fått en shiny, vilket jag ändå är väldigt, väldigt glad med. Jag måste säga, jag har med mig priser om det är någon jag träffar som känner mig och har liksom, ja men shiny Swinub som har fått den idag då, det vill säga. Den får ett pris av mig och så har jag ett lite större pris. Hoppningsvis så hinner jag liksom dela ut det idag också, det skulle ju vara nice. Vi ska se, vi har Christian och Julius här också. Någonstans. Så vi får se. Okej. Okay. Det försvann några. Var de är. Kom igen nu. Swinub.
Ni får skriva som sagt i kommentaren hur många swine ni har fått. Det är alltså vissa som får så sjukt många shinies, 20, kanske 30 stycken. Det är ju helt otroligt. Jag ligger på en som sagt, vilket är ja, inte lika otroligt. Men kom igen nu, vi vill också fånga nu för att samla Candy XL. Candy XL fanns ju inte 2019 då när det var vanliga då swine kom unit i dagen. Nej men hoppa in. Jag tänkte nu att den skulle rymma. Kom igen. Vi fortsätter. Ja. Ett ägg. Det är nice. Vi ska se nu. Vi svänger här nu. Oh, Igglybuff. Det är nice. Lite bebis Pokémon. Här tar 25 ägg. I level 46 uppdraget va? Oh, 12, 15. 15. Det är nice. Vi drar på en till tvåa här nu. Yes. 2 kilometer. Okej. Okay. Kom igen. Ah, icke. Yes. 72 bara. Vi kör med en vanlig nu. Har vi... Nej, ser inte. Christian eller Julius. Och för ni som undrar, Mikael kunde tyvärr inte vara med idag i Vällingby och spela. Och så är det. Det får man ju respektera. Respektera IV-et. Ja, bara om det är 100%. Ja, ändå helt okej. Vi är 19 nu. Candy XL. Vi kan ta lite snabbtitt här för ni som undrar då för level 46. Vi har 21 stycken field research och klara av. Vi ska ta bilder då på en Pokémon 7 dagar i rad, men det väntar vi med. Och så har vi 5 ägg kvar att kläcka. Sen är vi uppe i level 46 för XP:n. Den har vi ju redan. Jag såg inte så att jag fick den alltså. Men så är vi, tar och fångar den. Ja, Julius är snabb, han är snabb. Här är Christian också, välkomna. Har ni fått några shinies eller? Jag vet inte, fråga. Ja vadå, kan Christian fått jättemånga nu eller? Har Julius, har du fått någon eller? Noll, ja men jag har fått det, jag fick min tredje. Har du fått 5 stycken eller? Wait for it. 5 stycken. Wait for it. Och... Oh! Ja, vi fick mer. Night, kärle shiny. Vilket uppdrag var det där då? Det var där till Mr. Hero. Okej, till Mr. Hero-uppdragen. Hoppas ni som då har kört dem också har fått det. Jag fick precis min tredje här nu så vi kollar i vet. Nej, inte bra. New record. Det var min minsta då jag har fått hittills av Swine. Okej, back to back shiny nu måste vi ta. Back to back? Nej. Julius får din första shiny. Grattis. Jag får nummer 7, 7 heaven. Ja! 151, nice. Jag får mer tänka på att det kommer ju komma ett nytt Pokémon set faktiskt. Det är kanske sommar då som har 151 kort. Jag fick shiny! Och Julius sa precis att den kan ju komma inte bli shiny när jag tryckte den, och det blev den inte. Men jag har också fått shiny Aron, när det var en annan community dag så fick jag den liksom off då shiny om man säger så. Och nu har jag min shiny swine up här. Nej. Vi ska kolla PV. Men det kommer komma i juni någonstans, kanske augusti, jag vet inte hur det blir i Sverige, men det kommer komma ett nice set. Ni kan få se en liten bild här och så på det. Men nu ska vi se här. Du är bossen direkt. Får jag trycka? Boss. Men, boss kan inte trycka. Den är bra. 15 attack. Dags nu att evolven här, IV:et är dåligt. Men just den här ska jag byta med Christian. Så förhoppningsvis då får vi ett bättre IV. Vit boll till. Mammoswine. Prima. Christian är redan klar. Det blir 2263. Let's go, det är konfirmat. Okej, 1997 så är den här 100%. Okej, Christian får den via Ultra Ball, jag får den via Great Ball. Vi går på också i snabbt tempo för att... Nej! För att jag måste snart avsluta det här. Okej, I vet, nej, nollstjärnet Christian. Här har vi min då. Jag har 7 stycken shiny swine up. Julius ligger på en, men han har en shiny Arn också, vilket är nice. Och Christian ligger på
Ja, 9 stycken shiny shiny på sin Carablast. Det som är mest shiny här kommer få ett extra pris av mig. Ja, Christian vinner alltså shiny tävlingen, så han får de här 2 och Julius får den här. Grattis! Let's go, Christian, kör båda paketen samtidigt. Åh, det är lite trainer här, det kanske Christian behöver. Det är nice, det är nice. Åh, jag får hålla honom också. Julius får en fin ny signat energy. För du? Wait, is that it då? Nej, det tar ingen ditt. Stenslagsbåse. Okej, jag förlorade. Okej, det var av Christians pris. Oj, jag kommer igen nu. Jag har med dig. Okej. Tack Christian för det här fina priset. Och ni som vanligt, när jag har samlat på mig tillräckligt många paket från Christian, så kommer jag göra ett avsnitt med det. Ja, men då jag öppnar alla paketen. Och det senaste avsnittet med det blev riktigt nice. Och om ni inte har sett det, så gå in och se det. Bilden ser ut så här. Och alltså, ni kommer få se på bonusklippet som kommer efter det här hur stressigt det var för mig att hinna med bussen. Men jag hann precis, så det var så himla nice. Jag slutade faktiskt idag på 8 styckna shiny swine-up. Vilket, ja, jag är faktiskt väldigt nöjd med det. Skriv i kommentaren då hur många shiny ni fick då av swine-up. Fick ni den typ som Julius, han fick en shiny Aron. Det är inte ens, alltså det är jättesvårt att få den shiny nu liksom. När det är swine-up community då, så skriv dem till liksom någon off-shiny som då Julius fick. Grattis till dig. Och som sagt, liken, gå in och prenumerera, tryck på klockan, den har ni där. Tack till er som kollar på det här avsnittet hela vägen. Hoppas ni har haft en fin klassisk community idag med swine-up. Nu ska ni få se efter det här och lite till kommer ni få se på bonusklippet, för då kommer Christian visa en fin grej, det vill ni inte heller missa. Ni är bäst, ni är underbara. Ni är verkligen bäst. Har de gjort nya pärmar med 5 kronor per kort. Och det är vintage kort, så de här ska jag kolla igenom. Alltså det här är helt perfekt. 10 kronors pärmar. Jag och Christian är taggade. Det här finns det garanterat kort som jag också. Alltså inte alltså riktigt. Jo, alltså det är riktigt roligt. Alltså det här är ju. Bonusklipp här. Christian ska visa sitt nya set här. Du går snabbt igenom det gamla. Som är riktigt fint. I'm stressed. Jag vet, Chris är stressad, jag är nog ännu mer stressad här. Det är mycket som ska hinnas med. Det är... Vad är det Scarlet Violet nya sätt att hålla på med? Oj, du har hur många som helst ju. Du har riktigt många, alltså vilket bonusklipp i helt nya sättet alltså. Vad nice. Oj, du har ju otroligt många. Oj, jag måste sticka. Jag måste sticka nu. Oh my god, jag måste gå. Fint. Är det klart eller? Nice, okej. Christian har det bra, Julius har det bra. Måste dra nu. Måste dra, okej. Kör. Hallå.